Fint lejon där. Hanen. Det står man att läsa efter. Det var tigarna. Nej, lejonen nu. Det är lejonen, ja. De är snygga. Ja, de är häftiga. Det är en hane, sen är det resten honor. Mm, eller ungar. Mm. Ja, vuxna ungar, där borta är det. En hane, säger jag. Resten